Men det är typiska BMG-knappar, ser du då? Ja, det ser jag. Känner igen. Kyrkan. Som värst. Våning 0, fritidsgård. Tar vi en resa ner från upp också? Mm. Våning 0, fritidsgård. Ja. Behövs kortläsaren ens? Nej, jag har stängt av den. Våning 2, kyrkan. Jag tror nog hela hissnätverket där ute blir avundsjuk på mig när jag har en egen styrdator. Våning 2, kyrkan. Det var kul. Jo. Många har ju knappar och så, men